Vi ska nu visa ett program som heter Med svenskarna genom 1000 år. Det är en översiktlig beskrivning av Sveriges historia från vikingatiden och fram till idag. Programmet vänder sig i första hand till invandrare och vill berätta för dem om bakgrunden till dagens Sverige. Manusförfattare och berättare är Lars Widing. Detta är den jord vi alla lever på. Den har en omkrets på 4000 mil och i hela vår värld lever idag nära 5 miljarder människor. Långt uppe i norr på jordklotet ligger kungadömet Sverige, omgivet av de nordiska grannstaterna Norge, Danmark, Finland. Här lever och bor bara 8 miljoner människor. Det är hit du kommit. Och så här ser Sveriges flagga ut. Gult kors på blå botten. Av de 8 miljonerna människor i Sverige är flera 100 000 invandrare eller flyktingar som kommit hit under de senaste 30 åren, antingen för att finna ett arbete eller för att få en fristad undan krig, förföljelse och förstörelse och därmed få chansen att grunda en ny existens. I Sverige har man bestämt att alla invandrare och flyktingar och deras barn så långt som möjligt ska få behålla sin egen kultur, sin religion och sitt språk. Man har ansett att detta berikar det svenska vardagslivet. Men för att kunna forma en ny framtid i detta nya hemland måste också alla nykomlingar lära sig att leva efter svenska förutsättningar och följa det livsmönster som svenskarna har nått fram till genom lagar och förordningar. Detta betyder i sin tur att det är en stor fördel att lära sig det svenska språket så att du kan göra det förstådd och själv förstå vart du än kommer i det svenska samhället. Lisa, har du glömt det? Jo, just det. Lyfter du tyngden? Har du glömt? Tycker du att Sverige ser ut att vara ett rikt land? Ja, Sverige är rikt på många sätt. Framförallt ur den synpunkten att i Sverige behöver ingen svälta. Fattigslum tillhör det förflutna. Ingen tvingas tigga för att få sitt dagliga uppehälle. Ändå är det inte så väldigt länge sedan som också Sverige var ett underutvecklat land med stora klasskillnader mellan fåtalet rika och mängden av fattiga. Hur var det då möjligt för svenskarna att själva bygga upp det land som de kallar för folkhemmet eller välfärdsstaten? Först ska vi kanske berätta att Sverige aldrig varit koloniserat av någon främmande stormakt. Inte heller har Sverige varit inblandat i något krig på snart 200 år. Men innan dess hade svenskarna krigat med alla sina grannar och sina grannars grannar i århundrade efter århundrade, och historien lär oss att det oftast rörde sig om rena erövringskrig. De första svenskar som gjorde sig kända för sina erövringskrig ute i Europa kallade sig för vikingar. Dessa vikingar levde för omkring 1000 år sedan. Det var förresten inte bara svenskar som var vikingar.
De levde i våra grannländer, Norge och Danmark också. De seglade iväg i sina långa skepp mot England och Frankrike och plundrade och tog slavar och grundlade ibland nya samhällen. Men det var inte bara i väst som de krigiska vikingarna härjade och bedrev sin handel. Andra drog österut, bort mot Finland, som i flera hundra år var förenat med Sverige. Och längre österut ändå. De följde floderna i det som idag kallas Sovjetunionen och östblocket. Och vidare söderut ner mot Svarta havet och Medelhavet. Dessa vikingar hade sina egna gudar som de offrade åt i blod, och enligt deras tro var det bästa som kunde hända en människa att få stupa i strid, för då kom den döde genast till gudarnas boningar där det alltid fanns ett överflöd av mat och öl och trevliga förströelser i evighet. När dessa vikingar ägnade sig åt sina våghalsiga affärer i 200 år kom kristendomen till Sverige. Och mäktiga kungar och hövdingar tvingade alla svenskar att bekänna sig till Herren Gud och Jesus. Men det kristna budskapet om fred på jorden brydde man sig inte mycket om. Man fortsatte som tidigare att kriga och slåss, och olika maktgrupperingar och släkter tävlade om vilka som egentligen skulle räknas som landets herrar. I slutet av 1300-talet gick Sverige, Danmark och Norge ihop och bildade en union, precis som flygbolaget SAS har gjort i våra dagar. Hela Norden skulle stå enigt. Men detta gillade i forna dagar aldrig riktigt svenskarna och deras hövdingar, eftersom det var idel danskar som stod i spetsen för det hela. Det blev det ena upproret efter det andra, och till slut kunde Sverige utropa sig till en självständig stat. Det var för nästan 500 år sedan. Och den som blev svensk kung då hette Gustav Vasa, en barsk herre. Svenskarnas första landsfader har han kallats. Andra har menat att han egentligen var en ren tyrann och diktator. Allt sedan Gustav Vasas dagar har Sverige haft sina egna kungar, fram till vår tid inalles ett 20-tal. En del av dem var mycket krigiska kungar som ville göra sitt Sverige till en stormakt ute i Europa. Och några av dem lyckades också med det. En sån svensk kung hette Gustav den andra Adolf. Hur han såg ut kan du se på den svenska 100-kronors sedeln. På 1600-talet slogs han med sina arméer långt ner i Europa, och med segrarens obarmhärtiga rätt la han beslag på enorma konst- och bokskatter som sen forslades hem till Sverige. Sådana beslagtagna, många vill kalla det rätt och slett stulna, skatter kan du idag se på våra museer eller bibliotek, slott och herrgårdar. Den här kungen stupade själv i ett stort slag, officiellt i ett krig där han försvarade rätten till den kristna protestantiska tron. Men så enkelt var det nu inte. Det handlade nog lika mycket om makt och erövringslusta.
En annan svensk kung hette Karl den XII. I hela sitt liv krigade han mot den ryske tsaren och dennes rike. Så dags hade ryssarna blivit något av svenskarnas arvsfiende. Det här var i början av 1700-talet. Under ett krigståg var denne Karl den XII mycket nära att ockupera Moskva. Men efter den militära framgången förlorade Karl den XII det mesta han vunnit och mer därtill. Själv blev den här kungen skjuten då han dragit ut i ett krig för att erövra Norge. Och från att ha varit en stormakt i Europa blev Sverige ett litet land igen. Och så skulle det för alltid förbli. En annan despotisk svensk kung som gick ett lika våldsamt öde till mötes hette Gustav den III. Det var i slutet av 1700-talet, för 200 år sedan alltså. Han blev skjuten av en medlem av en aristokratisk liga på en maskeradbal på Operahuset i Stockholm. Allt sedan dess har de svenska kungarna fått allt mindre och mindre makt. Och Sveriges historia blir inte längre kungarnas historia, utan först och främst svenska folkets. Här kan du se ett knippe av de kungar som Sverige haft de senaste 150 åren och som alla suttit på Stockholms slott. Någon poserar som hög militär. Någon inviger järnvägsstationer. Någon spelar tennis. Någon ägnar sig åt arkeologi, det vill säga att gräva ut forna tiders kulturer. Och den kung som Sverige har idag heter Karl den 16 Gustav. Han är landets statschef, vars främsta uppgift är att representera Sverige. Han bor i ett gammalt slott en kvarts bilfärd från Stockholms centrum och han är gift med drottning Silvia, som är född i Tyskland och uppvuxen i Brasilien. När den svenska kungen träffade henne arbetade hon som värdinna och tolk vid Münchenolympiaden 1972. Hon är en mycket populär person bland svenska folket. Och även om det största politiska partiet i Sverige, det socialdemokratiska arbetarpartiet, haft på sitt program i många, många år att avskaffa allt vad kungligheter heter, så har man vid det här laget lagt detta krav helt åt sidan. En överväldigande del av svenska folket vill nämligen ha kvar sin kung och sin drottning. Och vem vågar gå emot en sådan vilja? Men nu ska vi försöka förklara hur Sverige kunde bli det folkhem och den välfärdsstat det är. Hur vägen mot allt större jämlikhet och social rättvisa byggdes. Det är egentligen ofattbart hur det kunde ske. Och att det skett så snabbt. För tänk er att för knappt 75 år sedan var Sverige ett land där det på många håll utbröt kravaller för att människor inte hade mat nog att äta sig mätta på. Och för något mer än 100 år sedan inträffade 2 år av sådan missväxt att det uppstod rena hungersnöden i stora landsändar. Tiotusentals och åter tiotusentals svenskar dog av svält och umbäranden. Ute i Europa och i USA gjordes många insamlingar för att hjälpa de fattiga, de lidande i Sverige. På den tiden levde de allra flesta svenskar på landsbygden och var helt beroende av jordbruket och det arbete och den avkastning som det kunde ge. I själva verket var fattigdomen i Sverige så stor under 1800-talet att sammanlagt över 1 miljon svenskar tvingades utvandra till andra länder. De flydde från hunger och ett eländigt liv och ibland för sin religiösa övertygelses skull. De allra flesta av dem emigrerade till Nordamerika för att försöka skapa sig en ny existens där borta på andra sidan Atlanten. I snart sagt varje familj i Sverige
var det någon medlem som på detta sätt utvandrade till en annan värld och en annan kultur för att starta ett nytt liv. Men samtidigt bar Sverige inom sig hela tiden ett frö till en kommande rikedom. Hur detta frö kunde gro och växa sig till slut till ett mäktigt träd är en historia med många invecklade turer. Här finns bland annat den svenska statskyrkan inblandad. Visserligen spelade kyrkan och dess präster i många århundraden en säregen dubbelroll i sitt agerande i samhället. Statskyrkans präster var nämligen i mångt och mycket makthavarnas förlängda arm när det gällde att göra folket fogligt inför överheten, de rika, de besuttna. Ständigt och jämnt predikade de för folket att en av de största synder man kunde göra var att sätta sig upp mot överheten. För att sätta sig upp mot överheten var det samma som att sätta sig upp mot Gud Fader. Straffet för en sådan svår synd under jordelivet kunde bara betyda en sak. Syndaren hamnade i helvetet efter döden. Men fogade man sig snällt under fattigdom under jordelivet väntade rikliga belöningar efter döden. Efter sådana tongångar predikade den svenska statskyrkans präster i många hundra år. Men samtidigt var det kyrkan och dess prästerskap som strävade mest envetet efter att den stora massan skulle få lära sig skriva och läsa. Till slut drevs lagen om allmän skolgång fram. Det hände år 1842. Svenska barn skulle inte bara ha rätt att få lära sig läsa, skriva och räkna, utan hade också skyldighet att gå i skolan. Denna obligatoriska skola kom att betyda mycket för den kommande utvecklingen i samhället. I själva verket var den svenska folkskolan en förutsättning för de rörelser som senare skulle växa sig allt starkare och starkare och till slut tvinga de sociala orättvisorna på knä. Vi talade nyss om att Sverige bar på ett frö till en kommande rikedom. Ja, Sverige slumrade verkligen på en stor rikedom. Först och främst levde här nu ett folk som hade börjat förstå att kunskap betyder makt. Samtidigt bjöd landet sitt folk på slösande naturtillgångar. Dessa tillgångar hade visserligen kartlagts in i detalj under 1700-talet av upptäcktsresande och framsynta forskare och vetenskapsmän. Men de hade ännu bara utnyttjats i en liten skala. Sverige hade i första hand enorma skogar och man hade malm i överflöd. Och man hade ingenjörer, tekniker och företagare som visste hur allt detta skulle tas tillvara med hjälp av yrkesskickliga arbetare. Samtidigt hade Sverige stor hjälp av utvecklingen i den övriga världen också. För 100-125 år sedan blev det med ens en ivrig efterfrågan, inte minst i hela Europa, på trä och järn och produkter som förädlas av detta. Och Sverige var redo att både exploatera och exportera. Så dags hade det fattiga bondelandet Sverige förvandlats till det rika, industriella Sverige. Omärkligt, steg för steg, årtionde efter årtionde hade man börjat tillverka teknik. Och i takt med detta hade rader av uppfinnare och konstruktörer trätt fram i landet, inte sällan som produkter av den svenska folkskolan och folkrörelserna. Världen ropade inte längre enbart på timmer och stål och pappersmassa. Man ville ha ännu mer avancerade varor. Man ville ha fyrar, separatorer, tändstickor, telefoner, kullager, pumpar. Och Sverige hade möjlighet att producera och sälja allt detta. Pengar strömmade tillbaka, rikedomarna ökade i landet. Dock, det skulle ta lång tid innan alla dessa förmögenheter började fördelas till folket. Men folket var på marsch. På
På den vägen organiserade man sig och slöt sig samman i föreningar, förbund och partier som krävde ett mer rättvist samhälle. Det var liberala krafter som hävdade individens politiska och ekonomiska frihet. Det var nykterhetsivrande och fackliga rörelser som tillsammans kämpade för den stora massan, och alltsammans skulle till slut ge resultat. Med 1900-talets början drevs allmän rösträtt igenom i Sverige, först bara för män, snart också för kvinnor. Landet fick en riksdag med folkvalda ombud och en regering i dess spets. Redan på 1930-talet drogs linjerna upp till den framtidsvision som hette folkhemmet och välfärdsstaten, där det socialdemokratiska partiet kom att spela en avgörande roll. Sverige hade blivit en demokrati och gått de fredliga reformernas väg och inte den blodiga revolutionens. Idag är drömmen om folkhemmet i stort sett förverkligad med allt vad det innebär i praktiken. Alla medborgares rätt till samma start i livet, rätten till studier och utbildning, rätten till arbete och ett socialt tryggat liv, den viktiga principen om kvinnans absoluta jämlikhet med mannen, förbudet mot all barnaga, tryckfrihet, åsiktsfrihet, religionsfrihet. Och om allt detta är alla de svenska politiska partierna i riksdagen helt ense. För alla svenskar är det självklart att den som tjänar mest också ska avstå mest skatt till staten, som sen ska fördela sina medel till medborgarna allt efter behov. Denna svenska verklighet bygger på solidaritet. Vi måste vara solidariska mot varandra, men inte bara emot varandra inom landet, Sverige, utan också gentemot omvärlden i stort. Vara redo att bistå andra länder och folk som inte varit lika lyckligt lottade som vi. Sverige tillhör för övrigt inte något storpolitiskt maktblock. Sverige är alltså inte medlem i USA och västvärldens NATO, inte heller i östblockets Warszawapakten, och Sverige håller benhårt på denna neutralitet. Men tror ni inte att Sverige är något paradis på jorden? Långt därifrån. Som så många andra industriländer i väst brottas Sverige med ständiga ekonomiska problem. Och även här finns en viss arbetslöshet. Vågen av terrorism har också sköljt över vårt land. Så sent som vårvintern 1986, markerat genom den tragedi då Sveriges statsminister Olof Palme mördades på öppen gata i Stockholms innerstad. Och till och med i det demokratiska Sverige förekommer rörelser inpyrda av hat, hämnd och rasism. Allt sådant som står i fullständig motsats till folkhemmets grundläggande idéer. En enig riksdag, eniga politiska partier står emellertid alltid redo att bekämpa alla sådana tendenser i samhället. Vad vi ville skildra med den här filmen var bara berättelsen om hur ett litet land som en gång var mycket fattigt kunde förvandlas till en demokratisk välfärdsstat. Det här programmet finns också med speakertext på ett tiotal av de vanligaste invandrarspråken, till exempel spanska, polska och kurdiska. Dessa språkversioner kan köpas från Utbildningsradions kundtjänst 115 80 Stockholm. Telefon under kontorstid 08 784 60 90. Vi gör nu uppehåll fram till klockan 12 då vi återkommer med ett program i serien Solkatten.